studio. Och vi brukar, är man 5 minuter för sent ute, så ringer man i telefon, hur blir det av det? Men flyturerna har inte blivit något kortare. Man sitter i timmesvis på fly och för de som reiser i jobben så är ju detta helt uthålligt. Heldigvis har någon gjort något med det. Vi ska kåre årets handhållte spel. Och för att dela ut prisen, en som definitivt reiser mycket i jobben, statsminister Jens Stoltenberg. Kära alla sammen. Så statsministern är fantastiskt hyggelig för mig och för att vara här idag. Ja, tack för det. Jag har fått si en liten ting först och det är att Kjell Magne svarar just då. Han bara låter som han är intresserad av dataspel. Jag är faktiskt intresserad av dataspel. Jag är på något både en god statsminister och så är jag dritgod på dataspel. Jag är kanske lite rann dålig på politisk spel, men dataspel där är jag helt suverän. Jag är den där som spelar mest. Jag spelar dataspel nästan hela tiden. Mycket mer sån Trond Giske som kommer rätt på eller han är kulturminister eller sånt nå. Han spelar nästan inte dataspel. Det gör jag. Och jag ska dela med sån ja, jag ska dela ut sån flott och fin pris och sånt idag. Jag ska dela ut pris för årets handhållte dataspel och på vegne av hela regeringen. Undtatt SV, de nominerade, det är